Ja, men hallå där! Vi befinner oss i krangruvan i Persberg. Och det är nu augusti månad 2014. Här kan vi se en gammal gruvvagn eller gruvtralla som man kanske har fraktat en malmtunna på. Och här ser vi mycket mäktiga vyer. Och man kan se hur bergväggarna är alldeles släta på sina ställen. Och vi går fram här, får vi se vad som dyker upp. Det är tre gamla fatthakar. Och här har vi ett annat gammalt schakt som är tillmakat. Vi kan se här hur ovalt det är. Och här kan man också se linor och grejer som hänger ner ifrån bergväggarna. Och här har vi tre galna gruventusiaster som står och fotograferar. Vi säger så ifrån Persberg. Adjö, adjö.